Januari 1981. Vi säljer one-off-halvtonnaren Akka och ett nytt spännande båtprojekt startar. Måndagen den 5 januari skickas ett brev till båtkonstruktören Peter Norlin. Det är början till ett unikt båtbygge. Tillsammans med Sapa ska vi försöka bygga en båt av aluminiumprofiler. Går det att bygga en båt av aluminiumprofiler? Får man en rationell byggmetod? Serie eller självbygge? Vilka egenskaper kan man ge båten? Kan aluminium konkurrera med plast? Ja, det var några av de frågor som vi ville ha svar på. Peter tänder på idén och vi åker till Sapa i Vetlanda för att diskutera förutsättningarna. Färska ritningar på en 3/4-tonnare presenteras och vi diskuterar tekniska möjligheter, ekonomi, arbetsfördelning och tidsplan. 3 timmar senare är beslutet fattat. Sapa ska bygga världens första båt av aluminiumprofiler. Millimetertunna profiler som ska limmas ihop. Den 9 mars 1981 läggs de första profilerna på. Det är ett spännande ögonblick. Skrovformen på en havskappseglingsbåt är till stor del bestämd av IOR-regler. Det ger besvärliga krökningsradier och dubbelkrökningar som är svåra att klara, men det gick bra och limningen av skrovet kunde börja. Relingsprofilen sammanbinder skrov och däck. Skrovprofilen är 1,8 mm tjock och däcksprofilen 1 mm. Under vattenlinjen används en dubbelväggig hålprofil som fylls med skum. Skrovprofilerna tvingas samman med en sammanfogningsprofil som dessutom ger stöd för spanten. Profilerna limmas ihop. Limmet som används i båtbygget är ett vattenfast epoxylim, Ciba-Geigy AV144. Bygget gick fort, skrovet byggdes upp och ner. Den smala, dubbelväggiga hålprofilen var lätt att forma efter botten och fick bilda övergång till bottensektionen av aluminiumplåt. Peter Norlin diskuterar infästningen av förstäven tillsammans med båtbyggaren Anders Löfqvist. Samtliga profiler i båtbygget är tillverkade av saltvattenbeständiga och höghållfasta aluminiumlegeringar. Profilerna är dessutom anodiserade, vilket ger ett extra ytskydd. Anodiseringsskiktet är 25 my. Skrovet väger 600 kilo och de flesta kilorna ligger under vattenlinjen. Peter Norlin var imponerad över hur man hade lyckats klara alla problem och hur bra bygget såg ut att bli. De här bilderna är tagna i slutet av mars, knappt 3 veckor efter byggstarten, och det återstår fortfarande många olösta konstruktionsproblem. Hur ska sittbrunnen göras? Går det att göra ett däck av aluminiumprofiler? Kommer det att hålla? Kan vi göra överbyggnaden av aluminiumprofiler? Blir det tillräckligt lätt? Ja, har vi klarat skrovet borde vi nog klara resten av bygget också, tyckte man på Sapa. Arbetet med däcket gick fort. Däcksprofilerna limmades ihop och svetsades mot däckspanten. Däcket lades på 2 dagar. Däcket blev extremt lätt, 5 kilo per kvadratmeter, lättare däck och knappast att bygga. Den millimetertunna däcksprofilen är försedd med en längsgående fläns som styvar upp profilen. Efter 2 månaders arbete, dags för pressvisning den 12 maj. Alla var imponerade. Vi kände nästan historiens vingslag. Det Sapa, Peter och båtbyggaren Anders Löfqvist visade upp i Vetlanda var något helt unikt. Världens första båt av aluminiumprofiler. Och bygget skapade rubriker. Vi kommer att göra ett grovjobb här nu så att ni står på en grund som ni kan jobba på sen. Håll still! Ja, kommer du att dra den då? Du kan dra den med vanlig nyckel lite.
3 dagar före leverans från Vetlanda fick vi ihop en checklista på 40 punkter. Nu börjar slutspurten och kvällar blev nätter i Vetlanda. Och barlasten i form av blytackor plastades in klockan 2 på natten. Sista natten i Vetlanda. På morgonen kom GT, tog bilder och tyckte att båtbygget påminde om Lego. Rubriken blev "Bygg båten bit för bit" och i ingressen skrev GT: "Båten är en världssensation, den är helt och hållet byggd av aluminiumprofiler." Dags för leverans, tisdagen den 9 juni. Profilen är en 3/4-tonnare, en kappseglingsbåt ritad efter internationella mätregler. I färdigt skick väger profilen 3,5 ton, inklusive köl och barlast. Aluminiumskrovet väger bara 600 kilo, däck, överbyggnad och sittbrunn väger 150 kilo. Kölvikten är drygt 1 ton och invändigt finns 1 ton barlast i form av bly. Båten är 9,83 meter lång och bredden är 3,30. Profilen fraktades till Göran Winbergs varv på Djurö i Stockholms skärgård och sjösattes. Vilken känsla. Hur vill du ha den? Äntligen i sjön. Den smäckra, tunna, grönlackerade masten från Seldén sitter på plats och slutmontage av däcksbeslag, inredning, el med mera kan avslutas. Första provturen lördagen den 27 juni, en vecka kvar till Gotland runt. Profilen rör sig lätt och harmoniskt i vattnet, mjukt och välbalanserat, är lätt på rodret, svarar snabbt på roderutslag och accelererar snabbt i vindpustarna, en äkta norlinare. Ni känner väl igen profilen, en välkänd akterspegel för alla konkurrenter. På väg till Sandhamn, lördagen den 4 juli. Peter Norlin har fått lift ut till Sandhamn och passar på att signera profilen. Det engelska skepparmötet. Det finns 2 båtar som har klarat säkerhetsbesiktningen men som ännu inte hämtat ut sina papper. Strax före start, västtyska båten Lov. Big Blues med konstruktören Håkan Södergren ombord. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, skott. Alla klara. Klass, Stratos och 3/4 ton har startat. Lycka till. Segel KSS klart slut. Så pass blekt som det var i början och vi hade ju hoppats på att den här vinden från land skulle stå sig, men dessvärre så kom det vind från havet och det gjorde att vi blev lite inklämda själva startögonblicket. Nu har det gått snart 25 minuter efter start och vi har ett bra lovarsläge och toppar 3/4-tonnarfältet. Den enda båt som vi har för oss just nu är en annan Horizon-båt, en Stratus, som heter Sjölek. Gammal trogen och fin kund. Han är värd att leda den klassen tycker vi, ombord på profilen. Vinduppgifter före klockan 11.00. Svenska högarna, sydväst 4. Almagrundet, sydväst 3. Gotska Sandön, sydväst 3. Hervik, sydost 5.
specialprognosen för Gotland runt och sikten. Radio önskar samtliga tävlingsdeltagare en lyckad färd. Vi leder trekvartstonnarklassen tror vi, men kryssen ut med Gotland nära land visar sig vara ett taktiskt misstag. I soluppgången visar det sig att 2 båtar har gått om. Cheetah on the Run och Vitress. Det kändes inget vidare och nu skulle vi få bekänna färg. Kryss ner till Hoburgen och halvvind över till Ölands norra. Och vi rundade Ölands norra 19:22 tisdag kväll. Vinden dog ut. Och han ser på klockan här, 20 meter kvar, 26, 27, 28, 29, det blir trångt, 30 och det blir, nej, 31 och 92 och inget världsrekord, men en utav världens bästa Så nära bakom oss. Oj, Ute på havet. De kom långt ner från det. Just innan mål. Ja, innan Alma. Innan Alma. Ungefär en 10-15 distans innan. Va? Det är Big Blue och Lou. Ja. Jag börjar Lou falla av lite. Försöka komma loss från Big Blue, så de kommer inte om i Louart. Nej. Där, och då faller vi också lite för att de låg och tryckte lite för högt. And I've seen some things that a woman ain't supposed to see. I've been to paradise, but I've never been to me. Ja, en rysare 16 akter pratar vi om ute på banan. Jag vet inte mer. Men det var ju verkligen en stor rysare här. Men jag tycker vi var värda att vinna på grund av att vi hade bättre boat speed och vi låg före våra konkurrenter mestadelen av hela banan. Och så sitter vi här i Sandhamn direkt efter målgång och ska nu intervjua en av våra rörliga barlöster, JCA, Jan Christian Andersson, direktör för volymbåtar. Vad tycker ni om det här? Ska ni satsa på det här i fortsättningen? Vadå för någonting? Jo, vi frågar direktör Andersson om man ska satsa på det här i fortsättningen. Så ja, det blir volymprofiler som tar hand om utvecklingen av det här projektet. Ja. Sen är jag målrakan, sen de sista 10 minuterna. Pressande. Det här är 5 minuterna. Ännu mer pressande. De sista 3 minuterna. Outhärdligt. Så var det dags för sommarens stora kraftmätning, 3/4 ton Cup i Finland. Nu skulle båt och besättning få bekänna färg i internationell konkurrens. Fransmän och amerikanare trodde inte sina ögon när de såg profilen och skrattade, kanske nervöst, när de fick veta data om profiltjocklekar, limningsteknik och viktfördelning. Men skratten tystnade. De internationella medtävlarna skrattade åt profilen ända tills dess de såg henne segla. För det mesta de såg av henne, det var akten. En av de amerikanska seglarna hävdade att han aldrig sett en segelbåt gå så fint i sjön. Ett gott betyg till Peter Norlins konstruktion. Ja, vad tror du om den här seglingen för de här förutsättningarna? Ja, förutsättningarna verkar fina. Vi hade ju naturligtvis hoppats på lite mindre vind än vad det gör just nu. Nu blåser väl en 5-6 meter. Och enligt rapporterna ska det öka upp till cirka 7 meter per sekund. För att senare på kvällen blåsa mellan 7 och 11. Det blev spännande och profilen visade sig gå bra även i hårdare väder. Vi tappade aldrig tätkontakten och det visade sig också att båten gick bra på alla bogar. Det korta havsköret blev en rysare i klass med Gotland runt. Vi tjuvstartade och fick starta om 8,5 minuter efter klungan. Första rundningsmärket Tallinna Lighthouse. Lätt undanvind med spinnaker, sammanbitna miner. Vi närmar oss Tallinna och förbereder jippen. Nästa rundningsmärke är Porkala. Vi har seglat upp oss genom fältet, seglat om 15 båtar, inklusive Raven som följer oss tätt i hälarna. Ja, den är inte slut ännu.
den långa lilla resan. Efter omstart och uppsegling genom fältet till en 8:e-9:e plats så var det ånyo mörker ombord på profilen. Så vi inte kunde urskilja kallbådan. Utan rundade tillsammans med andra båtar. Och senare på morgonen när vi kom upp till Tallinn så visade det sig att köbåtarna hade pilat upp emellan oss och ledarbåtarna, så vi rundade inte bättre än 17:e plats. Nu blåser vi kanske högst 2 meter och vi håller på att segla upp oss genom fältet igen och ligger just nu tror jag 11. Det har väl inte stämt så här 100% för oss den här resan, men vi är inte i mål ännu. Det återstår ju cirka 20 distans och mycket kan hända ännu. Och det gjorde det. Vid Helsinki Fyrkasur 9 distansminuter från mål låg vi 10. Men eftersom det var en ny målraka var det också dags för den sedvanliga uppseglingen genom fältet och en andra plats i mål. Sista banseglingen, profilen 3 i mål. 2 totalt inför det långa havsköret och nu var det glada miner ombord på profilen. Men det långa havsköret blev en katastrof. Vi tvingades bryta efter en skada i skrovet. I vindar runt 20 meter per sekund och grov sjö fick vi en inbuktning i skrovsidan. Ett av spanten vek sig och vi vågade inte fortsätta seglingen eftersom vädret enligt prognosen inte skulle bli lugnare. Tillbaka i Sverige. Båten är reparerad, 2 nya spant har satts in och konstruktören Peter Norlin seglar profilen för första gången. Intrycket är att det känns som en happy boat. Vilket är ganska ovanligt. Balanserar fint och skjuter fart i pusten här. Jag tycker det var en mysig båt att segla du och jag tycker det är ett fantastiskt jobb ni har gjort. Jag vet ungefär vilka svårigheter det är involverade och hur mycket som ska till för att få ihop en sån här båt som ni har lyckats med här. Båten känns väldigt fin att segla och den är ju enligt resultaten synnerligen vass kappseglare. Profilen har väckt stor uppmärksamhet över hela världen. Byggmetoden med millimetertunna aluminiumprofiler finns beskriven i den internationella båtpressen och reaktionen är häpnadsväckande. Kungen fick tillfälle att studera byggmetoden i detalj i samband med ett besök på Sapa. Jan Christer Andersson, rumskamrat med kungen från tiden på Sjökrigsskolan, kunde berätta om alla steg i utvecklingsarbetet, visa bilder och profilprover. Augusti 1982. Profilen har fraktats med lastbåt till Spanien. Vi ska göra ett nytt försök efter den snöpliga missen i Finland. Denia Yacht Club står som arrangör för 1982 års VM för 3/4-tonnare. Vi anländer till Denia mitt i natten och får sova i båten den första natten. Vi vädrar morgonluft. Enligt statistiken ska det vara lätta vindar här nere den här årstiden. Perfekta förutsättningar för profilen alltså. 30 grader varmt och mulet första morgonen. Besättningen från Västerås har förstärkts med Peter Sundelin och navigatören Roger Nilsson. De nya seglen avsynades och fick godkänt. Riggen justerades och vi kunde förbereda oss i perfekt sommarväder. Stekande solsken, arrangörer som tog siesta och allmänt virvar begränsade möjligheten att komma ut och träna. Men ett dopp i Medelhavet hann vi med. Flera Västeråsgurkor i saltlag. Paul Elfström skulle segla en dansk DB1, Matress, och hade med sig nya segel. Han inspekterade profilen och det märktes att han var imponerad. Båtarna mättes även på land samtidigt som vi fick möjligheter att bättra på bottenfinishen. Bakom profilen syns akten på en av de 13 DB1-or som skulle delta i seglingarna. Första seglingen blev inställd. Efter 4 timmars väntan på vind avbröts startförsöken. Ingen vind enligt arrangörerna. Vi tyckte att man gott kunde ha startat fältet vid 3-tiden då brisen kom. Peter Sundelin laddade upp i onödan och vi fick segla i hamn efter en misslyckad start. Skulle det bli så här lätta vindar i fortsättningen också, undrade vi. Men förutsättningarna ändrades snabbt. Nästa dag blåste det 10-14 meter per sekund. Vi fick en hygglig start efter några kaotiska startförsök och kom iväg tillsammans med italienska Botta Dritta och tyska Right On.
Vi har danska Ib Andersen i en ny modifierad X102 i Lovart. Vi har rundat första märket, en liten klippö vid Porticol Isla. Franska Arlicon går upp i ledningen. Franska D-betan Alexandrin kolliderade i starten och läcker in vatten som då och då kommer tillbaka ut i havet med hjälp av en hink. Fransmännen styr en lägre kurs och siktar in sig på nästa märke som ska ligga 100 meter ut från Pirenocken vid Denia. Men det gjorde den inte. Istället låg den en distansminut ut från piren. I hamnen väntade kung Carlos som fick se en lång rad förgrymmade miner. Många båtar protesterade mot seglingen, men protesten avslogs. Strax efter start i korta havsseglingen. Peter gjorde en kanonstart och vi ligger bra till i toppen. Framför oss har vi bara 3 båtar. Flavia, Puma och Iria. Sträckbog ut till Ibiza, 8-10 meter per sekund. Solsken och rena propagandavädret ut i första rundningsmärket. En klippö med namnet Vedra. Vi hänger med bra trots profilens något kortare seglande linjer. Vedra skymtar i kvällsdiset. Vinden har mojnat en aning och blivit byigare, samtidigt som den växlar i riktning. Vi lyckas komma rätt i vindskiftena och närmar oss klippön strax efter ledande spanska båten Flavia och Ib Andersen. Jaha, hur ligger vi till? Ja, det är nog inte så där mycket att glädjas åt tror jag just nu. 20:e båt i mål. Illa. Ingen vidare start för profilen. Men skam den som ger sig, sa vi och försökte blicka fram mot nästa segling. Den inställda första banseglingen som skulle seglas om. Som vanligt kom vi iväg sent efter en rad omstarter. Vind runt 10 meter per sekund. 1-3 vid storen och Genoa 2. Italienska Fontana Maletto ritade Tomahawk framför oss. En snygg båt med långa seglande linjer som trivdes bra i både hårt och lätt väder. Va? Fiskebåten ligger rakt föröver. Fiskebåten? Ja, den här båtjäveln där. Vi litar inte på sådana grejer. Nu har jag skåtat till det här. Vi litar inte på någonting mer än en röd båt. Spanska Sirius vann. Vi kom 11 efter en konstig följa John-segling som vi helst vill glömma. Start i långa havsköret. 248 distansminuter. Ut runt Ibiza, upp till vulkanöarna Colombretes och ner till Denia. 10-12 meter per sekund i starten. Sedan kom tidernas åskväder med skyfallsliknande regn och vindar mellan 20 och 30 meter per sekund. Loggen var stundtals uppe i 13 knop och vi mötte båtar som seglade runt sin egen svans med skörade segel och totalkaos ombord. Bottadritta bröt masten, Elvström skörade storseglet och några andra båtar råkade ut för andra smärre haverier med brutna bommar och annat. Men profilen höll och vi lyckades avancera till en 6:e plats och en 9:e plats totalt. Sämre än väntat, men över skamgränsen.